Oj. Har du vaknat eller? Jimmy, de är för höga. Jimmy! Nej, det var bra såklart, men det har ingen betydelse imorgon om det har varit 4 raka segrar eller inte. Utan det är ny match, nya förutsättningar och allting, så det ska bli kul att spela match igen. Man får ingenting, man måste ta. Och du måste jobba hårt för att det ska bli stolp ut för andra lag och stolp in för oss. Så att, det är hårt jobb som gäller. Du, Daje! Jävla bonde kan inte räkna om. Käften, bonde. Han räknar en dubbel. Va? Bonde stackar fru! Kan vi snäppa upp domsluten bara? Ett blött kort på gästen. Absolut, ligger här inne. Ja, det låg ju där inne. Nej, jag gjorde så. Var på linjen, precis på linjen. Det kommer bli en tuff match och vi måste... Ja, vi kommer in. ...komma upp i den arbetsnivån och... var så skarpa som vi har varit i matcherna innan, då har vi goda chanser att vinna. Svårt att ta ut trupp, svårt att ta ut lag. Ska sova på det, de har inte fått laget idag. Det brukar de alltid få, men jag behöver fundera lite på matchbild och lite sådana saker. Så att de får det imorgon när vi träffas, sen och en halvtimme innan. Jättemycket, det är tungt fysiskt lag med ändå små skickliga brasilianare som jag har haft. Tränare guys, så vet deras förutsättningar, med bra topp, så springer på allting. El med sin rutin och så, det är tungt lag och de vet att de behöver ta poäng för att inte hamna i någon nedre grej. Så att de kommer säkert vara noggranna i allting de gör, så att det blir en tuff match. Moberg fortsätter vila eller hur läget är? Ja, han är inte riktigt klar än och vi kanske inte ska äventyra någonting. Det är en match efter den här också och sen är det landslagsuppehåll, så att vi får skynda långsamt på honom. Nu har vi gått tillbaka idag. Att vi bryr oss inte om hur det ser ut och nu kör vi. Och det betyder inte att vi har tagit bort en enda ambition, men det är ändå på ett annat sätt. Ja, men det känns bra. Jag har ju tränat fullt nu 2 dagar så att den värsta smärtan har försvunnit. Så att nu är jag fullt redo för att spela. Så. Det måste vara svårt nu. Pärlan och Broberg börjar på bänken sist med känningar och tränat för fullt nu. Vad går du på i en uttagning? Nej, det är ju vad jag tror att matchbilden blir och vilka egenskaper vi behöver på vilka platser. Men det är också så att tanken förra matchen var just att Pärlan skulle komma in efter 30 och göra mål. Liksom. Så att, många tror att det är startare som ska göra allting, men i den perfekta världen så är det just avbytarna som kommer in och påverkar antingen att de stänger matchen eller att de är mål, precis som det blev sist nu. Så att om man inte har bra spelare på bänken, då vill man inte göra byten, men när man gör byten då är det för att det ska påverka. Och då, det är både som sagt defensivt som offensivt, så att det kan vara så att de som inte får starta imorgon, det är de som avgör för oss på det sättet. Så att det gäller att vara förberedd hela tiden och göra rätt saker. Det är liksom svårt att lära ut sådär som tränare, utan antingen har man det eller har man det inte. Men han tittar på Per innan han ska få passningen, så det är så kontrollerat så att det är nästan larvigt åt det. Så att, men det är en fantastisk fotbollsspelare och han får gärna fortsätta överraska mig hela tiden. I Haggis gäng så väljer ni ut en som slår 2 och i Eiders gäng så slår alla 7 som ska slå. Robban, vart är du? Bro, kolla, han är uppsatt. Kolla, Robban! Man sätter 2 ändå blir material. Otroligt. Ja, idag har jag retat lite folk idag. Hur många känner du? Bra, jättebra. Lite seg fortfarande sen resan, men annars bra. Du är dags för en balja snart, va? Ja, snart är det. Bara jag får komma upp lite i plan. Om du vill bara ta sig upp. Ja, fast då är det ingen där bak. Jo, då täcker Robban upp när du tar din plats på. Ja, vi får hoppas. Snart sätter vi dit. Pärlan, vad blir det för målgest imorgon? Måste bli den här. Ska du ha mer ris? Nej. Fråga Jogen. Jo, mer ris. Han har ett 6-7. Han måste ha mer ris. Mer ris. Ja, jag med. Mer ris. Ja, fan, det här är ju skitbra.
Piris. Med ris. Det är vatten och med ris. Skojar du Robban eller? Där, ett sexpack. Va? Gillar du Robban? Vadå? Boom. Ja, ska jag släppa här då? Ja, det är den. Ja. Du sitter med tröja och gärna ballar. Hur många då? Det är runnur i tid. Ja. Eller hur? Då blir det inte kallt. Då ringer ni.